Här har vi så Rein Johansen. Hur vill du lösa det som det? Nej, det är en tatt och spännande distor. Alltså, nu vet jag kan jag komma finalerna så vet jag att alla vet. Allt så till Jason därför tre. Så får vi pröva. Vi hade spelat fint. Nu är det gott att söka. Och tyvärr låg det under det jag stod. Ja, det var tätt på. Det var 2 mål framför i hålla någon och miste jag stått någon i örnhålla. Ja, så vitt. Jag nog chela filer black ankar bolta veck, få ankar all spelar. Och få all spelar inte ordentligt köra som vi vill ha det. Det är det som kostar oss dorsustent. Innan kan man säga att det har en öliga god målman som en affär visste kvar då är det någon. Vi han kanske vitla halta den uppe och kanske en månad alene ta i förra halvlek. Ja, så Eli har klart för bäst spelaren i Jocken jag har han är bäst spelaren i landet nu. Han har 8 mål helt de söker så vinner och han har gjort för 3 här som han har kunnat. Han är fantastisk och jag hade han är allt oss uppåt helt. Kvat Atlantic resten av kampen är nog kvat tig kämpa vad sagt han så är och hur är det vunnar? Vi tar gå vunnar alltså vi får största stora vi kommer rädda efter så bronsmedaljen men därför så är det. Så nu får det att rädda att spela kommer ligga samman som vi klarar till nästa år kommer fotboll för ett barnfinal nästa. Och ta kommer till största åter. Ta kommer största åter fotboll för. Tack för det Rein Johansson. Här har vi så Inka Olsen ja nästan någon. Hur så vara vinna motor den Barnton Selaje och hur så vill du lösa det då? Så till allt gott att vinna dist. Jag måste säga leader motor. Listen från akkurat så var mästare av nervon alltid. Vi vill andra nog snägg och nackan och Kintel. Och försökt ösna av VF som har haft öliga gott tack och innan disten här. Så jag hade disten var mästare nog snägg av nervon. Varje person var finner öliga år. Men alls person vill inte ordentligt gläppa. Vet jag tackar vi en ett mundigt öliga välspelande eller Müller ganska. Ja, Eli Müller spelade en finlandist. Det gjorde VF-liv för så ösna. Jakob Larsson och Karamal var ösnigåer. Varje vet det som gjorde det vid det fick oss få mål med Drakon. Men alla spelare han kan bli negbet. Eli Müller är stäj väl i allt år och ösnig det. Och det här är gott vi tycker kampen om att varva ett mål och finalplats. Med då att det går vinner här på inte. Ja, nu är åter trust till Kintel. Tar spelar en troblandist i margin. Så får det så jag går längt här också men Chakon är det nog så enkelt. Vi skulle ordna också game. Två nästa distribuer mot Höjving och så mot Karlsringen och så kommer. Så kommer Kintel och Strandingar att han har det så vi har trust det geva men det är öliga kött veck. Det är det. Det att lägga tycker part så det är inte ligger efter. Ja, vi vill ha nöjda ger och part. Att onkel som har hjälpt på kon, det kan så komma och nej, men det man kan själv do på att inför hjälp på kon. Det är alltid 24 helt. Jag får säga tack för det och till lycka med det. Tack för det. Ciao.